15, 4, 3, 2, 1. Start 200. Höger 4 plus 200. Och krön 180. Varning vänster 3 minus lucka 80. Höger 3 minus 100. Kort höger 5 till vänster 3 plus 80. Vänster 6 80. Och kort vänster 5. Till höger 5 minus balt. Nyp 50, vänster 5 200, vänster 5 200. Ja, ja. Vänster 5 nyp 4 minus smalt till höger 6 100. Vänster 6 över krön 100 och höger 3 kings 150. Och höger 2 plus över krön stininner 100. Höger 6 60, vänster 5 till höger 6 förbi mål och kort stopp 120. Bra. Förlåt där. Jag vågar inte hålla. Det blev något fel i mitt huvud. Det är lugnt. Tjena. Hej. Jag hittade ingen som kunde hjälpa till. Jag kollar i alla fall.